allihopa, det var Susanne här och det här är bara en liten kort trevlig tackvideo. Nu har jag nått upp till 292 stycken prenumeranter. Yay, yippie! Tack så hemskt mycket alla ni nya som har kommit för att prenumerera på min kanal och titta på mina videos och att ni är nöjda med mig och att ni är nöjda med vad jag gör och att ni tycker om mina videos och allt det där. Och så nu är jag inte så långt kvar tills jag har nått upp till 300 prenumeranter. Så snälla hjälp mig att nå upp till 300 prenumeranter så skulle jag bli jätteglad verkligen. Genom att tipsa alla ni känner om att min kanal finns och att ni kan också tala om för dem de som ni berättar för att jag är en bra person och att jag gör lite roliga videos och lite mer allvarliga, viktiga videos. Jag gör lite både och kan man säga. För att jag tycker det är en bra blandning och då är det också större chans att man får fler prenumeranter om man gör olika sorters videos. Det vill säga att man varierar lite grann med vad man filmar och vad man gör i sina videos. Jag tror att variation är rätt viktigt i alla lägen. För att då är det också större chans att folk inte tröttnar lika fort. Och jag är tacksam för både ni nya prenumeranter och ni gamla som har följt mig från början och allt det. Det är jätteroligt att ni gillar mina videos och att ni tycker om mig. Och att ni skriver så fina saker och så till mig. Jag tycker det är jätteroligt och jag blir jätteglad verkligen för era fina kommentarer som ni skriver till mig. Och många av er är ju barn då, så att ni ser ju upp till mig då förstås eftersom jag är vuxen då. Men det finns, jag har några vuxna följare slash fans också, men det är mest barn som tittar på min kanal. Inte för att jag har någonting emot det. Det är jättetrevligt oavsett vilka som tittar. Alla som är trevliga och snälla är ju tacksam för såklart. Ni som beter er illa, ni kan lika gärna lägga av med det. För att jag bryr mig ändå inte om vad ni skriver för någonting. Så att ni som skriver massa dumma kommentarer, ni kan lika gärna lägga ner det. För att jag vet att jag är bra och jag bryr mig inte om vad ni säger. Jag behöver inte bry mig om vad ni säger heller. Utan jag bryr mig bara om de personer som är lika snälla och trevliga som jag. Så är det. Så, och ni då som är snälla och skriver snälla saker, håll gärna utkik efter de här andra YouTubers som skriver massa skit. Och om ni ser att de är dumma mot mig så får ni jättegärna försvara mig och skriva liksom att sluta vara dum mot Susanne för hon har inte gjort det någonting. Det finns ingen anledning för dig att skriva massa skit om henne. Liksom till exempel. Då skulle jag vara väldigt tacksam faktiskt. Ni måste ju självklart inte göra det, men det är väldigt viktigt att vi som är snälla och goda, att vi håller ihop. Och jag har som sagt noll tolerans mot mobbning, mot hat, mot diskriminering och allt sånt här som inte är så bra. Det har jag noll tolerans mot, kan jag säga. Och det gäller nog de flesta människor som är goda och snälla, skulle jag tro. Att de flesta människor som är bra människor, de har noll tolerans mot allt sånt som är dåligt beteende, om man säger så. Och det är bra, för det är precis så det ska vara. Man ska inte ha tolerans för saker som inte är trevligt. Så det tycker jag är helt rätt att man resonerar så. Jag önskar verkligen att alla kunde resonera så, men alla gör tyvärr inte det. Men de flesta gör nog det, tror jag faktiskt. Men i alla fall, så ja, det var det jag hade för den här videon. Och som vanligt, så likea den här videon så skulle jag bli jätteglad. Och kommentera nedan vad ni tycker och så. Och gå gärna med i The Sun Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Så att vår familj blir större. Och kom ihåg att tryck på den här lilla ringklockansymbolen här nedanför. Så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar någonting. Och glöm som sagt inte då att vara snälla och trevliga mot varandra. Och sprid kärlek och inte hat omkring er. Och så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni tittade. Hej då!